Det går att tjäna pengar på skräcken inför vad som kan hända i samband med millennieskiftet. Många amerikaner till exempel är livrädda för att deras toaletter ska sluta fungera, och det har blivit ett lyft för ett företag i Småland som gör mulltoaletter. VD Leif Månsson sitter bokstavligt talat på företagets framtid. För ju närmare sekelskiftet vi kommer, ju bättre pekar företagets kurvor. För på andra sidan Atlanten ökar amerikanernas oro för vad millenniumskiftet kan ställa till med. Här är många rädda för att elen ska slås ut på nyårsnatten, att reningsverk ska haverera och att toaletterna inte ska fungera. Ja, ökningen på USA har betytt att vi har ökat vår omsättning där på cirka 2 miljoner kronor. Det är ju positivt, inte bara för oss utan för hela Sverige, och sådär att vi får sålt lite till utlandet med. Tredubblad export av mulltoaletter till USA bara under det här året. Och det är på en marknad som vakuumplast i Räftele med 17 anställda kämpat länge för att överhuvudtaget komma in på. Millenniumskiftet ger en riktig puff framåt. Och visserligen är det bara drygt 100 dagar kvar till den stora dagen. Men i Räftele tror man på sin nya marknad.